Hej. Hej. Hej, välkomna. Tack. Vad heter ni? Jag heter Jonathan. Jag ska sjunga Halloween med Stephen Lynch. Är ni nervösa? Ja, lite. Men älsklingar. Ja, jag är ganska nervös. Vill ni sjunga? Vill ni uppträda då? Ja. Men herregud. Är ni här för att ni vill bli artister eller? Ja. Nej, för ni vill bli artister? Ja, vi blir det. Ja. Rock. Rockartister. Jag blir jättenervös själv här. Jag måste lugna mig själv. Ni får lugna er lite. Jag blir jätteuppstressad. Fel gitarr med det. Det där är ju en sån här PlayStation. Ja, men jag spelar så bra på gitarr här och så den ger mig tur. Ska jag börja sjunga? Ja. Thinking of all the cool creatures that I will meet tonight. Ghosts and goblins and witches roaming the streets. Trick or treat, smell my feet. Give me someone good to eat. Ja, då tar vi nästa då. Det var bra. Det var bra. Lugna lite nu. Inte börja gråta. Han börjar gråta. Nej, du får inte börja gråta nu. I just wanna tell you about Martin. A big mad brown thought he pushed me around. Being 3-year-old. Pojkar, när ska ni sluta och larva er? Han mår skitdåligt. Skojar ni eller skojar ni inte? Vad menar du? Det var jättebra. Sådär. Ja. Ni har inte gått vidare. Nej, men det är inte på riktigt. Det är helt omöjligt. Om det är på riktigt så är man ju världens elakaste människa. Kan någon gå och ta reda på om det där var på riktigt? För att i så fall så vill vi prata lite mer om... De såg ut som två riktiga hillbillies och den ena av dem speciellt var en otroligt bra skådespelare, för jag höll på att köpa det. Det var den här plastgitarren som var med som gjorde att jag inte gick på det. Men de var väldigt bra. Slog i pannan ordentligt. Men gud, får jag se? Men varför sprang? Jag tror inte det hände någonting. Jag såg lite rörd. Jag blev verkligen lurad. Jag trodde han var så nervös och jag började själv känna så här: vad är det som händer? Gud, jag bara får panik. Han lurade mig fullkomligt. Han lurade brallen av mig. Killarna, juryn, 1-0. Ja, en applåd. Åh, gud vad glad jag blev att han inte var... Att det där var ett skämt. Bra, han var på att se ledsen ut. Får man ta en chokladbollsbit?